stänga av musiken bara för att. De har alla fullt upp att göra, tror jag. Framlingar, ja. Ja. Jag håller på med vår uppdatering, bra. Drivers var länge så. Jo, han hade fått poäng. Han har fått bra. Redet markt. Jag tror jag bara har kört. Jag har kört en säsong med dessa gubbarna. Och så är vi inne på andra säsongen. Jag har kört ett lopp där, tror jag. I Alfa vi slåss mot. Ferrari kommer ju gå förbi. Testa den så. Jag behöver lite lugn och ro och inget smälleri. Jag hoppas att de inte krockar. Bara. Green light, green light. Vad har Alonso för nummer då? What's your thoughts on coming in or that was dårlig, doing any in. More? Yeah, I don't know if I can improve anyway, so. Copy. Vi testar den så.
Och så får du köpa mjuka. Oj, min. Maosta. How does it feel? Ah, in med dig med. I don't know what's happening, but it's never been as bad. Copy that. Det har aldrig varit så roligt till mig. Ja, ah, men då så missar han. Då missar han en hel miss. Ah, ja. Det var jag som tog cancel, tror jag. Han hade ingen bensin kvar, eller bränsle, inte bensin. Det har vi att göra med hans inställningar sen. Ja, det löser sig. Car in the wall. Ja, hallå. Okej. Virtual safety car, slow. We've had a crash. We can take a look now. Okay, so there we have the Alpine. Oh, car now, ja. Ja, det har varit fenomenal större. Han är inte nöjd. Så där då. Sounds like there's been contact. Nej, inte nu, ja. There's been a crash. Sounds like a single car. Då fick han upp till 65%, ja, det är bra. Ohohoho, vi tar den. Då. Welcome back to what is...
50, jaha. Sådana där. Så den om inte ens, jo den blir färdig blir det faktiskt. Ready to check? Ready to check, okej. Okay. Ready to check, okej. Okay. Får vi se hur bra detta blir? It should be green now. Nej. Frågan är om vi ska köra. Nej, jag tror vi klarar oss på detta. Det är Bottas i och hårda och matcha i hårda. Det är de vi slåss emot. Det är inte jättelångt än efter matcha. Red Bull verkar vi inte ha en chans emot. Ja, kör på att vi klarar oss. Checkered flag is now out. Testa ett snäpp bakåt, annars tar vi den. Nu märker vi på första varvet här nu. Radio check. I think it's okay. Okay, it's green now. Så kör vi. Thank you.
ta sista varv till Q3 om vi kommer dit. Oh ja, med bägge två också. Radio check. Har det varit något uppdatering på detta? Jag glömde att kolla vad det var. Det hade ju varit kul när det hade varit livery. Nej. 8 och 9. Drivers are strapping themselves in, ready for race day. There was some good work from Aston Martin during the qualifying session, and they will go to the grid full of confidence. Alfa Romeo managed to meet expectations during qualifying, and if they can keep this up, they'll have a good race ahead of them. And the clouds today look very ominous, which means that teams may have to contend with rain at some point during the race. Well, this is certainly going to be a challenging, but no doubt exciting race here in Jeddah. Då ska vi se. Prova den två stoppar. Jag tror det kommer bli. Tre stoppar till slut ändå. Då kan vi avsluta på mjuka kanske. A very overcast. We're now moments away from this, the Saudi Arabian Grand Prix. And it's lights out, and away we go. Still a lot to play for. A good overtake from Alpine. Get back up. Copy. We must talk about that. DRS is enabled. Copy. Ja, ah, han kör på mjuka där. Han kommer in tidigt med. Alpine just advanced. Det är lugnt, Kenny. Jag vet precis hur det är. Det här är inget kul. Nej, det tackar jag för, Kenny. Du behöver absolut inte skriva. Jag tror du ligger och kryar på dig.
a great play there. They've moved up a place. Många utav dem kör på mjuka. Det är inte många. Box. Hamnar vi? Vi är i 10 och 11. Det går några till. Jag ska lägga... Jag ska ligga när jag inte... Carnival. Ska jag ligga? Copy. Nej, jag menar lite på det. Kenny. Skäp ni för fan, Kenny. Säg att var fram... Nej, jag var bara åka måste man krocka. Ja, vill vi kolla på faktiskt. Daniel Ricciardo involved here. And there's the hit. And it's crystal clear who was in the wrong there. Latifi var wrong där. No DRS. Safety car will be in this lap. Safety car will be in this lap. Okay. Happy to push. Okay. Let's see how that starts off. Altitude. There is no overtaking until the control line, and there'll be two laps with no DRS. Måste in och kolla vad det var för uppdatering de gjort. Det kommer någon uppdatering. Yeah, take it easy. Okay. Jag kanske gör några uppdateringar eftersom det kommer det nya spelet kommer det sen. No saving required. Okay. Ändå inget roligt. DRS is enabled. DRS is enabled. Fan, ligger vi inte mer än i mitten än. Fan, det är uppdateringar, uppdateringar, uppdateringar. Det är bara bra, Bogey. Hur läget? Martin have just gained a race position. Det är bara fint. Lite småtrött, men ja. Det är mitt i veckan. Första dagen på jobbet efter man varit sjuk, det är alltid lite... Was that a lockup on the track?
no DRS. Hmm. Ska vi göra en chansning här nu? Många varv är det kvar? 13, ja. Yellow flag. Copy. So we just need to push now. Yeah, copy. Got loads of energy. Copy. Det här var nog inte bra. So DRS is enabled now. Kraschar han med. Copy. Oj, vad han tappar. That's a good overtake from Alpine. Looks like there's been a lockup. Aston Martin are moving up the field. Seems to have been a lockup. I think there's been a lockup. Oh. Snövar det lite kyl nu. Kolla. Okej, copy. Ingen snö här, men ja, det har ju snöat innan, men copy. Aston Martin with a great play there. They've moved up a place. Max Verstappen over the finish line. All right, we call today's winner. Ah, man. So that is checkered flag, but you can keep pushing. Jag skulle inte gjort det. Det var en dålig chansning. Men jag har fått 20 cm, 15 till 20 cm. Vi har att göra på våran bil. Fan, jag trodde det skulle bli
Har vi kvar här? Ja, vi kan göra en ny. Jag kollar. Nej. Air Rams. Ja, det är på väg in. Det var tre sådana. Så. Sidepods måste jag göra sen. Chassit. Nej, musiken är ganska enerverande. Inget mer där och inget mer här. Nej, då kör vi. Låter de köra de två första först. Och Bouchard köra snart. Så kör vi. Radio check. Radio check, okej. Okay. Radio check. It's green now. Mm-hmm.
Hoppas det inte kommer allt för mycket mer snö nu. Jag hatar det. Det ska ju vara vår nu. Men har du feber då med, Kenny? Ja, men då är det. Ja, då har du förkylning och skit. Usch. Vad som jag gör i onsdags. Someone spun out. How's the balance? 72%. 35 in med dig. What's your thoughts on coming in or doing any more? Very bad. Copy, mate. Testa det. Ja, det är jag hatar att spy, fy fan. Det är lite någon som gillar det kanske. Så vi slänger på lite. What do you think? Då ska vi se här. Den är fortfarande dålig. Det går rätt så.
Nej, nej, nej. Ja, det där med att vara sjuk nu som vi mår med så jävla mycket skit så det är... The checkered flag is now out. Nej, så tror jag en... Okay, should be green now. Vi köper hårda däck till att börja med. För alla andra. Yka och medium. Det är några som köper på det. Åh fy fan. Det var väl en boll på slottet. Gör så här, vänta, nu schabblar jag mig. Ja. Och så ska jag gå och pinka.
Oh, gas, I'm people. Kan vi ligga där och så komma i det som vi kör? Can you help me? 83 gött. 80, ja men då kör vidare. How does it feel? Zippity-doo-dye, zippity-day. Hello, and thank you for... Är det med motorerna och växellådor? Ja. Vi kör detta loppet med. Ready check. Inget regn. I think it's okay. Det ser ut så. It's green now. Det är inte jättelångt ifrån de bästa, men det är inte bra än.
Vi klarar oss denna gången så vi åker inte ut. Då sparar vi lite däck. Och bil. Radio check, okay. Should be green now. Då tar vi den då, vi testar. Åh, så jag går förbi två. Ja, det borde inte vara möjligt att hitta den tiden. Nej, jag tänkte det. Radio check. Det har vi hört ofta nu. Jag saknar han... Batteri. You have no batteri. Fransmannen. Så vi ser. Och gör de bättre tider än de gjorde innan så har vi inga problem. Vi är inte jättelångt efter borta så fattas nästan en halv sekund. Vi får en ny bakvinge, nytt. Sidepods har jag inte bytt på den här. Och så ska vi göra massa grejer till nästa år. Grön tid, det är bra.
Jag vet hur de snabbare än förra tiden. Jag botta så Conny slåss med egentligen. Haha, bra. It's race day with a... Den nästa lopp kommer jag få byta motor och växellåda. Fuck. Man får gå på samma. Det är precis man inte orkar det. Man gör en egen. Ja, det kan man, men. Vi får se hur vi gör med han. Den som leder får gå in. The drivers there. Brace yourselves for the Australian Grand Prix. And it's lights out and away we go. Currently P9. Like Aston Martin have just gained a race position. Currently P6. Yes, Lisa Porter. Aston Martin with a great play there. They've moved up a place. Back off. Okay. DRS will be active. Kom igen nu. Det var gött om vi drog ifrån Bottas då. Alonso tappar. Fuck. Mercedes moved up a place. Alpine just advanced.
Han pitar nu. Och det är många som kan göra två stoppare. En stoppare. Alfa Romeo just moved up a place. Det blir bäst att vi skiftar platser. Looks like that was a position gain for Alfa Romeo. Yeah. Wow, vilka jävla fräckar de är. Moise. Sounds like someone's locked up. Aston Martin with a great play there. They've moved up a place. A position gained for Alfa Romeo. Looks like Aston Martin have just gained a race position. Det är de, va? Ja. Box, box. Ja, chansar. Oho. Det är så mycket kul. Okej, box, box. Yeah, in the box. Copy. Här kommer han. Är vi de enda som gör detta nu, så är det snart körda, jag tror. Yeah, take it easy. Yeah. Hey. Drop back a bit. Okay, copy. Nu går flera andra övning. Nu ligger vi som att... Åh, nu är vi nya där. Borde kunna köra förbi Bottas, tycker jag. The brakes are really poor.
Yes, they lock up, okay. Yeah, copy that. Det var inte våra i dag. Det var längre bak. There's contact! It's chaos on the track! It's chaos on the track. Det är vi 9 av 10, jag får vara nöjd med det så länge. De 3 första loppen har inte gått som jag har velat. Ett lopp till hinner jag, det gör. Jag sitter och kollar på den serien också samtidigt, Drive to Survive. På, om man nu gillar Formel 1 så är det riktigt bra. Fan vad lite pengar, ja, men vi är inte jättelångt ifrån dem än. Om 5 dagar, vi får ett chassi innan. Sen får vi bakvinge efter det, okej. Okay. Då ska vi se, vad sa de nu? Rear wing, low stack, varför? Han får reactions. Och nu kör vi. Q3, Q2 med bägge.
Ja, jag hoppas in. På en plats. Vi kör så. The hills of Tuscany are green. Radio check. I think it's okay. It's green now. Kommer regna med loppet med. Det är ingen av lite roligt. It's drying up. Sen kommer det regna en stund till så att. Varför går han så roligt och han så jävla bra? Skit tacksamma, det är bara bilinställning som gäller nu. Massa pissa bara. Och så drar vi igång tiden, får vi se. How's the balance? Vad han då? 56. What's your thoughts on coming in or doing any more? It feels okay. Copy. Ja, bägge är retired. Jaha. Ja, det var inte bra. Alltså, jag gillar inte de här, tror jag, cancel, kanske. Andra vacker. We need to retire the car.
Copy. Nästa. Vi kör på. Fan, tryckte jag så. Ah, ja, det är mitt egna fel. Här skulle det ju varit en knapp där man, när man har fått bryta, att man bara får hoppa ut igen. Vad helvete jag... Who's running wide there? Så drygt att det är. Åh, 6873. A race weekend.
Ingen skada än. Peppar. Jag vill inte att han krockar nu. Det var inte det jag tänkte. Radio check. Okay. Okay, should be green now. Det kommer Ferrari förbi oss också, det är det jag hoppas som blir de enda. Nej, Ocon och... Fan, jag fattar inte detta. Bottas vill inte köra förbi mig. Och det gjorde han. Med råge. Jag kör inte ut igen, jag chansar igen. Vi spårar däck. Checkered flag is now out. Ja, det var bra. Radio check. Yeah, radio check. We've just had a car run wide. Kom igen nu killarna. Radio check. Copy. Thank you.
Åh, kom igen, så att det kan bli bättre. De går in, gör inte bättre. Det är en sekund. En halv sekund hittar vi det med dessa räcken, jag tror inte vi gör. Ja, vi gör. Bara gröna tider är bra. Det blir inte så långt efter nu. Bra. Tension continues. Det kommer regna det. Ah, ah, ah. Köra på hårda för att det börjar regna. Jag känner inte på det. Vi gör så här. Du behöver inte tänka på att här kommer det vara regndäck. Eller nej, vi ska köra medium, medium, sen slutar vi med kanske... Det blir inte många varv. Vi har ytterligare softdäck så är det inte. Det är nog bättre att göra så faktiskt. Ja, så kör vi. Ni är samma med dig. Jag kom på mig själv. Jag kom på mig själv. Jag testar den. Det går åt helvete så gör det. The crowd are on their feet in anticipation of this. The Emilia-Romagna Grand Prix. It's lights out and away we go. Martin with a great play there. They've moved up a place. DRS is enabled. DRS is enabled. In och titta på Jan Olof nu, du streamar han också. Jag vet inte vad han streamar, jag såg aldrig vad det var. Det är roligare än detta, det kan jag säga.
Det var faktiskt någon som körde på där, det kanske man... It's a race position gained for Mercedes. Skulle ju. Is that a lockup? Oh, did someone run wide there? Ja, det var dumt av mig. Dålig strategi. Jag är en dålig strateg. Jag kommer ju tappa allting. Looks like Aston Martin have just gained a race position. Det börjar regna. Ja, det är snart. Rain still coming. Copy. Push. Copy. Ah, så dåligt av oss. Tänk alltså. Nicely done. Det får heller bli så. Hur stackar de? I think we've had a car run wide. Vi tjänar några placeringar då väl. Just had a crash on the track. Someone's run wide. Ja, vi är redan uppe på poängplatsen eller vad, så att det är för dåligt av mig att tänka fel. Jag skulle kört på hårdare som de gjorde. Someone's run wide. Så vi var enda som gick in och bytte emellan, så vi har ju tappat. Ah, skit i det. Det är ett spel. Vi kör tills jag får sparken. Säg inte att mina är med, säg inte att mina är med. Safety car, safety car. A few cars have crashed. Let's take Norris a closer oil. Look. Watch this. We're looking at Lando Norris. Ooh. That's the contact there. Oh, there's chaos on the track.
drop back a bit. Okay, copy. Så vi samlar ihop oss. Nu har vi chansen här. Vi har ju ingen dålig bil. Det har vi inte. Men det är svårt att köra i fatt. Energy's good. Ja. Got loads of energy. Okay. Men innan jag kör ett varv till blir det. Safety car will be in this lap. Safety car will be in this lap. Okej. Okay. Happy to push. Hur långt som är framför. Copy. Magnusson, Bottas, Stroll. De ska vi kunna ta, tycker jag. Magnusen är borta. Bottas är borta. Stroll är borta. Looks like there's been a lockup. Nu kör inte sig borta, de kan ju köra förbi oss igen. Men... En Alonso med 12 Stroll så blir det bra. We have low battery. Copy. Jag vill ha borta. Det är långt, så det är bättre. Okay. Yeah. Aston Martin with a great play there. They've moved up a place. Vi pittar inte. Rain, all clear. Copy. Nu bränner de sina däck fortare än vad vi gör. Who's running wide there? I think there's been a lockup. De måste gå in i bilen. Vi drar iväg på något otroligt sätt här nu. Vänta, nu ska jag se här. Aus. Vi går in på intervall. Okay, happy to lift and coast. Okay. Ja, vi kommer att köra tills detta. Vi kommer varva folk.
track is pretty dry, so don't damage these tyres, especially high speed. Okay, copy. So DRS is enabled now. Wrong with in heller. Ah, vad bra! Det vi gjorde dåligt i början gjorde vi bra i slutet. Vad glad jag blir. Beta 2. 44 sekunder före Verstappen i sista varvet. De måste ju bränna däck nu, så in i. Ja, de har lite bättre än vad jag. Seems to have been a lockup. Yes, lift and coast. Copy. En minut före, vi kan nästan varva han också. Vi har värvat alla de här. Varvat, inte värvat. Check the flag. No idea, I've done that. Gasly, first over the line, and today's winner. Check it flag, check it flag. Yeah, so what are they doing? Brilliant. Lord, lead to me, Gordon. Take all the pick up and away in. Well done. Copy that, just take all the pick up. Åttas långt ner. Så, ja, vi vinner över Alfa här nu. Yes! Jag brukar aldrig åka in och byta när det blir... jag brukar ha lite koll på vädret. Vejert. Det är några fighter på gång här då. Men det är Elbilan som har sista. Ja, ändå boxen. Copy. An incredible outcome for Aston Martin's driver. A spot on the podium is exactly what the team deserved, and they got it. The Frenchman was in sublime form today, fully deserving of his podium finish here. It was a hard-fought contest for all three drivers, each one securing precious points. Oh, Alonso ändrar sin frisyr då, det där. Det är bra. Det får de ju fixa till nästa. They can go very far indeed. Yeah, this was a really clever bit of strategy, and it's great to see that pay off. I can't wait to find out what they show us next time. And after this result, the team is fourth in the constructor standings. Coming up next,
the teams will be taking a trip to the Sunshine State. The Hard Rock Stadium is laying down the track for a captivating race at the Miami Grand Prix. Da, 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 da. Nu är vi uppe på fjällplatsen igen, bra. Fan, vi plockar pengar. Nu är vi nära Ferrari och Mercedes. Vi kör ett lopp till, bara för att. Vad fan klockar det? High confidence, så då var gött det. Det kommer med DRS:en och allting. Sidepods och det får vi snart med. Åh. Då gör vi så här. Vi ska göra bakvingen. Två stycken. Emergency. Två på normal så blir det billigt. Hyfsat billigt. Nu kommer jag satsa på den. Det blir med chassit. Åtta dagar, bra. Nu spränger de det sista i tunneln i Varberg. Varberg. Cars, vi ska gå in här och ändra. Det där. Här ska vi ändra. Kan jag så här med den du? Vi kan scouta några drivers, vilka tror vi vill ha nästa gång. Vi kan scouta han. Vi scoutar Louis Hamilton med.
Jag hoppas det är topp 10 igen, men det är... så qualifying, vi kör två. Ska vi köra i fem lopp? Ja, det gör vi. Vi kommer ju krascha säkert någon jävla gång. Men det är qualifying i alla fall, så att vi borde klara det tycker jag. Och ni, du som tittar, den som tittar. Om du Kenny. Skitkul. Jag kör ändå, det brukar vara någon som tittar. Jag tycker detta är roligt ändå. Så att jag tycker det uppskattas. Jag måste säga att det uppskattas. Har du varit an på den? Vänta. Oh. Nej, det var inte likadant på hans. Vi kör så då. Radio check. I think it's okay. It's green now. Det var kul med Alonso och de gick och vann nu. Typ tredje loppet. Let's see what happened there. Let's have a look here. This was the Aston Martin. Clearly something went very, very wrong there. Nej. That's going to be a big blow to the... Så. Ja, så trycks en liten spänn, ja. Ja. What do you think? It's a real mess. Yeah, copy that. Thank you.
Här sitter jag alldeles alena. Liten och svag men hård. Nej, det är jag fan. Det gick så jävla bra förra gången, så det kommer inte gå så bra den gången bara för det. Jag känner det på mig. Jag känner det på mig. Jag känner det på mig. Schumacher crashed. Okej. Okay. I think that was a crash. Barcelona. How does it feel? Det är det jag vill göra. Den är ju så. Femtien, kalla in. Åh, oh, måste pissa. Den är riktigt illa. Den är riktigt illa. Den behöver vi ha där. Vi testar den så. Vi måste testa. Session.
Here we are, back. Så att se, vad blir det om? 79, typ, han också. Fita! Fita! Ja, får jag inte mer dit. Sådan. Utifallat. Jag vet inte vad som händer, så gör vi en extra ringe. Radio check. Radio check, okej. Okay. Radio check. Rain still coming. Copy. Ja, då har vi klarat av första. Mm.
Lando, Alf och Albon. Walter Bottas 10. Han är lyckas inte. Red Max Verstappen. Nice. 4. Jag chansar lite åt det hållet då. 90, då gör jag ingenting. Ready to check. Copy. Green light, green light. Du med huvudet är. Har vi klart precis eller? Nej, gäst blir utslagen. Natt är på dig Kenny, det är bara jag här så det är lugnt. Krya på dig så hörs vi av. I think it's okay. Time has come for these drivers to fight. Det är en arbetslösning för att han inte åkte med. Det var för att vi nu förlorade på det här. Vi har satt om att de kommer 10. Men det skiter vi. Vi förlorade några miljoner. Vinner vi så får vi ännu mer för. And hopefully one of the most exciting two. It's the Miami Grand Prix. It's lights out and away we go.
Looks like Aston Martin have just gained a race position. This is good, come on. Aston Martin with a great play there. They've moved up a place. Yeah, take it easy. Okay. DRS in. Need a charge here. Copy. Femma och oj, här går. Magnusson är det. You're doing a good job, keep pushing. Vad har hänt? That's a position gained for AlphaTauri. Vad händer med han då? Box. Yeah, box. Det går åt helvete nu bara för det. Nej, det ska det inte. Is that a new race position for Haas? Det är många som kör på enstoppare. Looks like Aston Martin have just gained a race position. Haas with an overtake there. Car in the wall. Copy. Yellow ahead. Copy. Tyvärr var det ingen som hjälpte oss.
kommer inte lägga på den, jag kommer lägga på dem, så kommer vi köra stenhårt. Nej, jag kör då. Aston Martin with a great play there. They've moved up a place. Elva är gästligt här. Tio, bra. Gå upp nu. Klättra. Jag får be den in den. Åh, tappade till den med kylsen. Yes, det är nya. Hade inte... Ohoho, bra, bra, bra. Checker flag. Okay, let's make one here. Well done, guys. Brilliant, brilliant. Take all the pick up on the way in. Well done. Get lots of pick up. Let's check the flag. Yeah, thanks, guys. Well done. Good drive. When you stop, it will be P1. Wait 5 seconds. Vi gör så.
Då har vi nytt vi kan göra. Jag tror jag vill gå in på två gör. Car development, new project. Och sidepod sen. Då blir det Spanish, och vi kör Spanish med, sen är det bra för idag. Inna kiss. Q3 ska vi till med bägge. Ska dit. Fäste släp. Nej, jag vet inte. Höja den till 12 då. Då tar vi 5. Dildy Kenny. Formula 1 has cranked up the heat. Check, okay. Green light, green light.
That sounds like someone's gone wide there. What's your thoughts on coming in or doing any more? It feels okay. Yep. How's the balance? Jag sitter fortfarande och kollar på den på Twitch. Twitch är jag. Netflix. Formel 1-serie. Yeah.
Thank you for joining us here. Vi tar den där, så, så. 4. Ja, det blir bättre så. Det är optimalt var det. Copy. Copy. Nu kör vi. Green now. Ut med. Det har gått hyfsat den här andra säsongen. Magnusson är jävligt snabb. Ja, men vi åker inte ut med. Nu är vi fan hukt upp. Radio check, okay. Radio check, okay. Ooh, ha.
Retired, jaha, vad händer med han? Då åkte inte han in igen. Den här jävla buggen, kan ta bort den någon gång? Snälla, snälla, gör det för mig. Jag hade den redan, okej. Yeah, så det fick en bra tid ändå. Han får inte köra detta. I know, men man kan väl sätta den däcken på han ändå. Radio check. Han har gjort så jävla bra, han har gjort. Ja, det är en Gasly bra. Tack vare Drive to Survive, Netflix. Ej sponsrad, så jag kan säga att jävlar vad man ändrar åsikt om förare. Och stallchefen. Varför får vi inte vara tid här? Inte det. Det här var grön i alla fall. Och det är en bugg när man kör gånger två så får man ett. Tänker vi kan hoppa upp i alla fall förbi Magnusson och Sainz. Det hade varit nice. Det gjorde man. Here we are, folks. Och så är vi dig på den. Så, ja, vi är lite olika bara för att jag tror inte det skiljer så jävla mycket. Ja, om ni inte visste det så kör vi Ferrari-motorn detta året. It's a somewhat open. One of the oldest races on the Formula One calendar. This is the Spanish Grand Prix. And it's lights out, and away we go.
job. Ferrari, advance the race position. Okay, good job. Looks like Aston Martin have just gained a race position. Yeah, take it easy. Yeah. Aston Martin with a great play there. They've moved up a place. Did someone run wide there? Ja, nu behöver vi hänga med här. It's a race position gained for a Mercedes. Mercedes moved up a place. It's a race position gained for Mercedes. Moved up. Sounds like someone's locked up. No saving required. Okay. Box, box, box. In the rain. Lift and coast will help. Okay. Snyggt Alonso. Etta, tvåa blev vi inte idag. Så det är inte de krockarna någon gång. Det kan ju att jag blir smäll på ett par medium sen, så kan vi fläska på lite med. Looks like there's been a lock up.
Red Bull gained a place. Mm. Looks like Aston Martin have just gained a race position. I think there's been a lockup. Seems to have been a lockup. Aston Martin with a great play there. They've moved up a place. And that's the lockup. Nej, det kommer vara smart nu, för då kommer vi köra hårdare med dem. Smart, jag vet inte. De kommer ju lägga på soft allihop eller vad. We have low batteries. Okay. Was that a lockup on the track? Nu har vi två olika här. We've just had a spin. We've had a car run wide. We're not okay on fuel. Copy. Sounds like someone's locked up. Ah, can we be 5 or 6 if I want to? Pushing now. Copy. 3 av 4. Fan, vi får vara nöjda med det. That's Leclerc. Charles Leclerc is today's winner.
So that is checkered flag. We had a good car. So we deserve these double points. Good job, everyone. Brilliant. Brilliant. Take all the pickup on the way in. Well done. Take all the pickup you can. All the pickup you can. That's checkered flag. Yeah, thanks, guys. Everybody enjoyed that. Well done. And P1, wait 5 seconds, and P0. What an incredible outcome for Aston Martin's driver. Today, Aston Martin demonstrated that they can go very far indeed. Absolutely. I imagine it'll be pats on the back all round, and deservedly so. Yes. And after this result, the team is fourth in the constructor standings. Fan, vi är fyra, vi drar iväg. Gött. Jag kan knappa in på de här. Red Bull är där borta, men... Så där tackar jag för mig. Fyra dagar kvar till Monaco. Där vi såg ingenting. Stefan har ingenting. Passe fick vi. Vad kan vi göra detta innan med? Inte värre alls. Ta den igen. Nästa storm kommer ju vara grymma, kan jag säga. 24 miljoner, har vi någonting? Ja, jag tar den. Den är billig. Den är billig. Weather center vill jag ha. Det blir bättre och bättre. Så där tackar jag för mig. Så hörs vi av. Adjö.